Nords företagskort för alla typer av företag. Enkelt. Slipp rekvisitioner och kvitton. Smidigt. Få inköpen samlade på faktura. Helt kostnadsfritt. Ansök på coopnord.se eller i din närmaste Coop-butik. Det som är bra med ett Coops företagskort, det är enkelheten. Som företagare så vill man ju alltid förenkla sin tillvaro. Och Coops företagskort ger oss den möjligheten med de små inköpen. Men jag använder det därför att jag har jättemycket personal som jobbar hos mig. Och jag vill att alla ska kunna springa iväg och handla när det väl brinner till, helt enkelt. Vi använder det här kortet för att det underlättar väldigt mycket för oss. Våra veckovisa inköp som vi gör på Coop. Så att det underlättar ju väldigt mycket med redovisningen av kvitton och allting. Flyter på väldigt bra. Så vi är supernöjda med det här kortet.